Vi ska avsluta setet med en gammal rockare från 1936. Tror det eller ej. Intermission. Vi tar en liten paus. Om ni vill så kan ni kolla på våra plattar. Ni är rätt snygga. Okej, Gräns på bas. Patrik Sten på gitarr och sån. Mats Östensson och andra. Tack så mycket. Och Clas. Vi kommer snart igen. Ja. Oh, my God.